då är från Maktimedia. Vi är här på TV4 och ska intervjua Jenny Strömstedt nu. Och jag har några frågor som jag ska ställa. Mm. Hur blev du programledare? Ja, hur? Det måste jag tänka efter här. Hur gick det till? Vilken jättebra fråga, det har jag nästan glömt bort. Jag gjorde min praktik, jag gick journalisthögskolan på TV4. Och sen tror jag att det var så att en dag så behövde de en ny programledare till ett program som hette Pangea. Och då frågade de mig om jag ville provfilma för det programmet och bli programledare. Och då hade jag gjort lite barnprogram tillsammans med Sofie Propp via Vistan. Mm. Men då hade jag mest gått runt i dykardräkt och gjort barngrejer och kastat tårtor i ansiktet och folk. Och av någon konstig anledning så tyckte de sen att jag skulle ha det här programledarjobbet, så då fick jag det. Okej. Hur ser ditt morgon ut när du jobbar? Jag går upp där. Det är samma varje morgon jag jobbar. Då ringer väckarklockan klockan 10:04. Oj då. Ja. Mm. Och då har jag lagt alla mina kläder i en hög så jag vet precis vad jag ska klä på mig. Mm. Så klär jag på mig, borstar tänderna och sätter på mig skorna. Och sen går jag ner och så tar jag en taxi till jobbet. Mm. Det tar 10 minuter. Mm. Och 10 minuter senare är jag på jobbet. Och då får man sitta i sminket på TV4 ganska länge för att man är ju lite trött på morgonen. Och så förbereder man och skriver manus och tar reda på vad som har hänt i nyhetsväg under natten. Okej. Hur fungerar det i samarbete med Steffo? Beskriv ett samarbete med tre ord. Med tre ord? Han är en retsticka. Men det finns också mycket kärlek och humor. Vi har väldigt roligt när vi arbetar tillsammans. Har han svarat på samma fråga? Ja. Vad sa han då? Vad sa han? Det är mitt. Du kolla på Maktimedia. Jag blir lite orolig nu kan jag säga. Ja. Hur träffades du och Niklas? Han räddade mitt liv. Ja. Vi gick i en backe, eller jag skulle gå hem från jobbet och så var det massa istappar som hängde från taket. Men det här var på våren så de började smälta. Så då hade någon gjort avspärrningar där det stod, här får man inte gå. Men jag såg inte det så jag gick rakt igenom. Och då kom det plötsligt någon springande från andra sidan gatan och så tog han tag i mig i armen och så sa han, här får du inte gå. Så drog han undan mig och så ramlade ner en istapp. Oj då. Så jag klarade mig. Vilken och sen tur. Blev vi kära i varandra. Ja, det ser man. Ja. Okej. Vad gör du när du är ledig? Då klappar jag mina katter. Kerstin och Eva Charlotte. Mm. Och så är jag tillsammans med mina barn och lagar mat och pysslar hemma och gör sådana saker. Och hur är det med dina katter? Hur mår de? De mår jättebra. Kerstin har blivit väldigt, väldigt tjock nu bara. Sådär. Och det är ju mysigt. Lagom är ju bra, men vi är lite oroliga för henne att vi kanske måste banta henne. Men å andra sidan så är hon ju perfekt som hon är, så vi får väl se. Så länge hon mår bra så. Hjälper du några kattorganisationer så? Nej, jag har inte gjort det. Jag kanske borde göra det, tänker jag nu. Det finns mycket hemlösa katter. Ja, det finns många. Jag tror inte att Eva, Charlotte och Kerstin skulle bli så glada om det kom hem ännu en katt. Nej. Men vi kanske kan hjälpa till och ge något ekonomiskt bidrag. Ja, det kan man göra. Ja. Vi får tacka för den här intervjun med dig. Och det var jätteroligt. Det var en strålande intervju och jättebra frågor. Tack så hemskt mycket för att jag fick vara med. Ja, det var så kul i Stockholm också.